Nu så tänkte jag att vi skulle gratulera en kvinna som jag hyser stor respekt och beundran för. Hon jobbade i skivbranschen redan som 16-åring, bland annat med Orup och Jerry Williams och Carola och alla de stora från den tiden. Duktig stillbildsfotograf, har jobbat Nyhetsmorgon både som researcher och som barnprogramledare. Radioprogramledare, ängel i Kanal 5, en av profilerna bakom podcasten som fick stora radiopriset. Årets podd förra året, fyra barns mamma och bara en allmänt skön, stark, generös, energisk kvinna i sina bästa år. Och idag fyller hon 50! Hej! Hej Tilde. Jag blir nästan rörd, vet du. Jag är så lätt rörd, känner jag. Och nu när du säger allt det där, då känns det ju som att man har gjort en del de här åren, va? Ja, men du har ju verkligen gjort hur mycket som helst på dina första 50. Vi ser fram emot de kommande 50. Ja, alltså det känns så overkligt, för man känner sig inte som 50. 50 är ju ofantligt gammalt, du vet. Och inom mig känner jag mig som 25 kanske. Nej, men inte 25, men man känner sig väl alltid ungefär som 36. Ja, 36 kanske. Nej, men alltså jag får fokusera på det där att tänka att åldern är bara en siffra, så är det. Och ja, jag har ju sjukt roligt, jag brukar tänka det ibland, om jag skulle trilla av pinn typ nu så har jag haft världens bästa liv. Jag har gjort så mycket roligt. Du och jag har gjort roliga saker. Men du, ja, vad är det som låter i bakgrunden? Nej, jag har ingenting som låter i bakgrunden. Du hör ingenting. Jag hör. Det kanske är i mitt huvud. Men hörru du, 50 år. Nämn en höjdpunkt under de här 50 åren. Nej, men det är klart. Det skulle vara konstigt om jag inte nämnde barnen. För det är det jag har haft. Det är liksom alla mina... Jaha, vänta. Jag måste gå ner. Vänta, det ringer på dörren. Vänta. Nej, men då var det ju någonting som... Jag tyckte det var någonting som härjade. Men vad roligt. Nu får vi följa med Sofia Wistam när hon springer runt i sitt hem. Nej, men! Are you kidding me? Oj, nu går det. Vem ska jag... Var ska jag prata? Surprise! Du har en mikrofon där också, Sofia. Jag har en mikrofon. Herregud, nu är jag med i matchen. Åh gud, vad roligt. Åh, vad roligt. En liten surprise. Förstår ni, va? Vet du vad, Sofia? Bara medan du andas lite och tar emot blommor och söta pizzor som våran bagare här, Håkan, har gjort, så ska vi titta på ett klipp som kommer få dina ögon att tåras ännu mer. Åh, det vill jag se. God morgon, det är Sofie Proppdags och jag har tagit mig ut till Skarpnäck idag för att kolla om jag kan se några roliga människor eller några häftiga naturfenomen. Vad är det här? Nintendo har haft det lite kärvt de senaste åren i konkurrens med Sony, PlayStation och Sega, men nu har man bestämt sig för att göra någonting åt det. Nintendo släpper den absolut mäktigaste maskinen hittills, Nintendo 64. Och vi på Proppen har kikat närmare på den. För 20 år sedan så var det Sofia, då Sofie Propp, som tog in mig till mitt första programledarjobb på TV4. Och bara en sån sak, det var ju härligt. Och jag kommer att bara skrika nu, Sofia. Grattis på 50-årsdagen! Jag måste lämna dig med ett stort hipp hipp hurra. Tack för att vi fick gratulera dig och... Ja. Hälsa din... Det här är så galet härligt. Hälsa Magnus, din man, och tacka honom för hjälpen med att överraska dig.